Norge totaldominerar längdskidsporten för tillfället med överlägsna åkare som Therese Johaug och Martin Jonsrud Sundby. Något som blivit en nagel i ögat för den tidigare åkaren och numera ryska landslagschefen Jelena Velbe. I en intervju med ryska tidningen Izvestia går Velbe hårt åt norska landslaget som hon beskriver som citat, ett lag med astmatiker, slutcitat. Den hårdaste smockan får ledaren i herrarnas världscup, Martin Jonsrud Sundby. Han berättade nyligen att han fick dåliga resultat i Oberstdorf på grund av vädret. Han hade problem med andningen och blev tvungen att ta kraftig medicin. Det menar vi är nonsens. Om en person har så stora problem och ändå åker så bra, vad hade då hänt om man hade varit frisk? Jag menar att sjuka människor inte borde vara med, säger Jelena Velbe till tidningen. Jonsrud Sundby lider mycket riktigt av astma och tar medicin för sina problem. Precis som många andra åkare i världseliten. Inget konstigt med det, menar Sveriges landslagsläkare Per Andersson. Det är inte prestationshöjande, inte överhuvudtaget. Det handlar om att man ska få likvärdiga förutsättningar, säger han till Expressen.